Cabin crew, please be seated for landing.飛機仍然會維持一定的距離，為咗把握安全，喺降落頭上方安全帶，至黑色列之前請留在原座坐並扣安全帶。同時，當閣下打10-10分禮貴時，請小心物件跌落。再次多謝選乘環宇交通航空四班機，希望大家下次旅途再會，多謝。 Honestamente, kiitoksia tälle laudelle. Okei, hyvää päivän jatkoa. Mennään tämmöinen aviokunnatille Hong Kong. Vi ber en ursäkta kvar med säkerhet att den har varit spännande tills vi kört det här släkts. Hoppas ni är trivts ombord på Finnairs flygtack och på återseende och god fortsättning med det.